Vad kallas antiloper som umgås med krokodiler? Är du full? Nu shottar vi. Kändis-TV? Ja! Wow. Kan du berätta lite om när ni gjorde parodi på mig? Vi hörde ditt skratt. Ja, men det var det jobbigaste jag varit med om i hela mitt liv. Och så hörde vi ett skratt. Det spelar ingen roll att hon var kvinna liksom. Lägg av Alfred, för fan vad okänslig det är. Och vi var lite, jag ska inte säga att vi var fulla, men vi kan ha varit lite marinerade. Och då tänkte jag att vi skulle ha det skrattet och att det sen skulle vara nice om det gick in en låt. Vad kände du inför den? Nej, jag tycker det är så jävla kul. Jaså, det var inte så att du bara... Nej, gud, jag skrattade så mycket. Ja. Sen blev jag så glad, för det var första gången jag kom med lite i musik liksom. Ja. Så jag var så glad. Har du börjat en bana där nu då? Du, det har jag. Jag har ju släppt en låt efter det. Skämtar du? Nej. På riktigt? Ja. Är det med skrattet? Det är det. Du vet att jag har swipat höger på dig på Tinder. Va? Mm. Jag är inte inne på Tinder. Nej, för jag har inte fått någon match. Nej, det måste vara därför. Okej, okay. Vad kallas antiloper som umgås med krokodiler? Ja, men dumma i huvudet. Då är de ju dumma i huvudet bara. Jag vet inte, vad kallas de? Middag. Ja. Men då var vi inne där. Wow! Wow! Nu är hon igång. Är du full? Nej. Alltså det här, vi har varit här i kanske 2,5 timme framför den här kameran. Du har ställt 2 frågor. Och en gåta. Och en gåta. Jag är sån som jag tar Tinder, sen har jag det i typ 2 dagar. Sen tar jag bort det. Sen och sitter när du sitter på, toa, då kör satan. Jag brukar inte göra på toaletten. Du är aldrig på toaletten. Aldrig. You're a woman. När swipade du höger på mig? Två veckor sedan eller något. Men jag får sätta mig ner nu i pausen. Ja, det är det du får göra. Ja. Swipa, och bara vänta. När kommer hon? Ja. Och sen kommer jag vänta i 5 dagar. Ja. Spela lite cool. Sen kommer jag skicka en gif på någonting roligt. Ja, gif gillar jag. Mm, och sen kommer jag säga, oj vad obehaglig jag är. Förlåt. Ja, och då kommer du säga, haha, det är ingen fara. Vad händer bror? Vad händer bror? Ja, det säger jag. Jag är på kåken. Och så säger kom hit, och så säger jag, nu shottar vi. Vi har väldigt mycket ortentugg för 2 människor som inte kommer från orten. Ja, verkligen, jag känner också det. Stryk det. Vad ska du göra på toan? Jag ska byta stomipåse, eller på att säga. Nej, det ska jag inte. Det där får ju nu absolut klippa bort. Så kan man faktiskt inte det säga. Nej, vad ska jag göra på toa? Jag ska spä ut mitt vin med vatten. För att det inte ska snurra så fel. Ja, det snurrar. Jag får sån jävla ischel, va? Det är så obehagligt så.